Ett. Två. Kör. De är iväg. Fem smash intervju snabbast ur startblocken på dennes utsida. Nummer 6 Växterbo Victorious. Med där som tredje nummer 4 The Blue Lagoon. Varit galopp för 3 Sundbo Dumbo. Där finns också i ett andra spår nummer 6 Öna Sara. Fram där på innerspåret har vi med nummer 1 Katrin P. Hill galopp för The Blue Lagoon. Vi har också där sin Sano Frontline som fjärde på innerspår. Fram då i andra spår Öna Sara ut igen då var Västerbo Victorious. Samtidigt som vi har smash into you upp till 500 igen som kommer det där på tiden 15,6. Då har vi i utvändigt ledaren 6 Västerbo Victorious. Rygg på ledaren 1 Katrin P. Hill. Där har vi 8 sin Sano Frontline. Där finns också i ett andra paret utvändigt 7 Öna Sara, 11 Nitro Frightout. Där finns också nummer 10 Archipelago Box. Invändigt tar vi med 9 From Somewhere och nummer 12 Take the Addiction. När vi nu strax ska ut på den sista bort långsidan med nummer 5 smash into you. Masseras på utsidan Västerbo Victorious. 1000 meter, det har vi avverkat där på tiden 16,2. I andra paret utvändigt Öna Sara. Vi har Nitro Frightout i tredje paret utvändigt. Letare lucka gör ett Katrin P. Hill. Så även 8 Sinsano Frontline. När vi nu går in i slutsvängen smash into you Västerbo Victorious. Sida vid sida. Luckan har kommit för Katrin P. Hill. Då vill bara Sinsano Frontline också ha fritt spelutrymme från tredje paret invändigt. När vi är mitten av slutsvängen. 300 meter kvar. Smash into you Västerbo Victorious strider där framme. In mot upploppet kommer vi nu. Smash into you Västerbo Victorious. Sida vid sida Katrin P. Hill provar ut i tredje spår. Vi har nu 140 meter hem. Smash into you Västerbo Victorious. Sida vid sida kommer de in mot stretchen linjen. Vi har invändigt smash into you Västerbo Victorious. 5 smash into you före 6 och 8. Ja, en rivig start. Så var smärtsen helt stabil och det var bara att köra, eller hur Henrik? Ja, jag kände i provstarten. Det kändes väldigt stabilt och bra. Han är väldigt kvick i benen så där direkt från start. Så att, ja, jag förstod att vi skulle kunna svara ledningen när vi prickade bra. Sen var det ganska tufft tempo på er två där framme. Ja, Robert har en jättefin häst. Och, ja, jag trodde att det skulle bli svårt att klara av den, men han kämpar på väldigt bra och visar bra uppfattning. Hör du, från att ha haft lite ojämna formtoppar på hästarna, det verkar som stallet är riktigt på gång. Ja, de har ju gått bra tycker jag sen efter midsommar här, och då har de varit frisk och kry och kunnat träna på riktigt. Så det har varit väldigt bra resultat tycker jag. Stort grattis! Tack så mycket!